Hallå och välkommen tillbaka till min kanal. Hoppas allt är superbra med er som vanligt. Med mig är det bra. Nu hade jag tänkt att göra en snabb liten video om våra hästar. Jag har redan gjort en film om en introduktion om stall Damshus, som ni kan kolla på sidan om ni känner för. Där jag berättar lite om hästarna. Men jag tänkte okej, jag gör en enbart om en och en häst här liksom. Ja. Hur gamla de är och allt sånt. Så ni hänger med lite mer. För att den är rätt så efterfrågad, denna filmen liksom. För jag förstår att det inte är så lätt att hänga med vad jag pratar om och allting och så. Yes, så det tänkte jag göra. Så att yes, vi går och börjar med... Wow, nu vinglar ni till här. Är ni fula eller? Nej, jag skämtar. Jag tänker att vi börjar med... Carly, vi måste ju hämta godis. Vi måste hämta en liten godis till dem. Ja, yeah. Vi får börja med en liten gotta. Ja, yeah. Får vi göra godis till dem. Vi börjar med den äldste i stallet. Här har vi han, Carly. Han kallas för Carly. Ska se, här gubben. Här får vi godis, ja. Godis. Vi ska se om vi kan gå in här lite. Kan du backa lite? Så man kan backa lite. Här har vi Carly. Han heter Carl Gustav Essar. Och egentligen så ägs han inte av mig, denna hästen. Det är en kompis till mig som är barnbyggare som heter Mats Thunared. Men han är hos mig och han får stanna hur länge han vill hos mig. Så att jag ser mig nästan som ägare till honom. Jag har haft han i... Ja, bra många år nu och vi trivs jättebra ihop. Han är lite äldre nu, men ja, så jag kallar han som min egen fast det inte är det. Han är född 1997, så han är 20 år i år nu. Han är efter pappa är Feliciano, hopphästen. Och nu ska vi se. Nu kan inte jag rakt ut av mamman, men där är fullblod i han, så där his lordship är han också. Och lite annat där, ja. Piglet, en gammal man är han. Vi har inte tävlat jättemycket ihop. Lite grann har vi tävlat och det har gått bra. Han är duktig, men han kan bli lite så här, lite feg ibland. Men tanken är att vi ska fortsätta tävla lite mer så länge han är pigg och orkar. Och han är pigg och busig, det är han, och fräsch. Fräsch och ben och allting. Ja, det är du gamle man. Så det är Carly. Är det. Och då tänker jag att då går vi till häst nummer två. Vi ska bara återigen hämta lite godis. Och här har vi häst nummer två, Zäta. Han kallas för Zäta. Ska du ha godis? Ska du ha godis? Ja, och godis. Jag är godisälskare. Jag är godisälskare. Han heter egentligen B. Adamie R67. Och detta är en holländare. Är han. Har... Han är född 2006, så han är 11 år i år. Och han är efter pappa är Odarmus R. Och morfar är Sois, Nursois. Gamla beteckningen Nursois på honom. Ja, och han köpte jag efter jag fick hit Carly. Gången var den att han hade ett utsättningsproblem. Som visade sig vara lite värre när han kom hem. Så att jag ska vara ärlig och säga att jag har inte ridit den här hästen jättemycket själv. För jag har haft lite hjälp med honom. Av några tjejer här lite från och till. Men nu rider jag honom själv. Och jag tycker det är jätteroligt. Ja, oh, hallå, hallå. Hallå, hallå. Det går mycket bättre med uppsättningen nu. Vi har lite rutin här nu, jag. Just nu så håller vi på att jobba på med lite lydnad. Det ska bli hoppning. Det är hoppning som gäller här på den också.
Och han har ju tävlat en del med annat folk, men inte superbra resultat. Jag får själv tycka att han, det är inte mycket lynad på honom. Så det är just det jag håller på att jobba med honom nu. Och sen är tanken att vi ska tävla tillsammans på inomhussäsongen nu i höst. Jag tänker träna först nu, för jag känner att ja, jag kan bli en träningstävling och sånt. Men jag tror inte det blir någon riktig tävling från typ till hösten. Om inte det, jag får några infall och jag tycker det går jättebra. Vi får se. Yes. Men det är med lille skimmel som kallas för Zäta. Yes. Nu går vi till häst nummer tre. Och här kommer vi till häst nummer tre, som är vår pony. Detta är vår C-pony som ägs av Thea, vår dotter. Han är en irländsk pony, en skäck. Han är född, nu ska vi säga, 2004, så han är 13 år i år, va? Och han och Thea tävlat rätt så mycket här och med fina resultat. Vad ska vi mer säga om det, Buse? Han är en god liten pony som oftast är jättesnäll. Kan också vara en bus om man känner för det. Ja, nu har jag inte mer godis, Checky. Han heter Checkmate och kallas för Checky. Yes. Och vi får se lite vad planen är här nu. För Thea bor inte alltid hemma. Så att hon rider inte honom så mycket nu. Jag rider honom också lite grann. Ja, puss, puss. Boys, boys, hallå, hallå, ja. Men förhoppningsvis så kommer han ut med. Han är jätteduktig. En pony som hoppar allt. Han tittar, men han hoppar allt. Så han är jättesnäll, den här ponyn. Och hjälper till och ställer upp i de flesta lägena. Yes. Sen ska vi gå till mina egna uppfödningar. Jag har två stycken helbröder på gården som jag har fött upp själv. Men de är inte inne. De går ute det mesta. Så vi får gå ut så jag kan visa dem. Här kommer de. Halloj, tutten. Halloj. Oj, vänta, nej. Alltså här blir man lite. Här blir man lite översprungen. Ni ser det är två stycken. De är väldigt lika. Vi ska se den här med blå grimma. Den med blå grimma är Konstantino Q och han är efter Kontant Q och morfar är Loredo. Och det är likadant för den andra, för det är helbröder. Men Konstantino här är född 2013, så han är 4 år. Och den lilla här, Kontandros Q, heter han med röda grimman. Och där var en brons. Han är född, 2015, så han är 2 år. Och detta är mina egna uppfödningar på gården, är det. Och den här busen håller vi på och rider. Han är lite sen mot vad han skulle varit som 4-åring, för att han fick ett tand- och munproblem här när han skulle hoppas in förra året. Så han ska strax hoppas in nu istället. Han har haft lite tjurig med att förstå framåt skänken och ja, det har varit lite, så, lite trams med honom, så att men vi kämpar på med han. Och den andra lilla skiten, han går bara ledig än så länge. Men han ska väl strax också nu till hösten påbörjas lite. Ska han. Men det är lite roligt, för det är mina egna. Yes. Se, jag ska gå ut härifrån. För att man blir lite typ överrumplad av dem. När man står med dem glättarna. Där är de. Bil och bil. Rätt så lika. Ja. Sen har jag även faktiskt en B-pony också på granngården som en liten flicka rider. Det är Tias gamla pony som hon har växt ur, som är för liten. Men vi har fortfarande kvar och den är stor på granngården. Så detta är mina hästar vi har här hemma. Och är det någonting mer ni undrar över dem, så är det bara att kommentera, såklart. Jag berättar ju inte allt nu, liksom. Jag berättar lite hur gamla de är och vad planen är lite med dem och så. Men är det något mer du undrar om detta, så är det bara att kommentera och fråga. Så kommer jag svara på det, såklart.
Yes, jag hoppas i alla fall att ni fick en lite mer bild av vilka hästar vi har här hemma och så. Så att jag hoppas ni blir nöjda med den här filmen. Och ja, ni vet att till nästa gång vi ses igen så får ni ha det super. Ni får ha det bästa allihopa. Puss på er. Hej då.